Det som är fördelen med allt det här, det är att hela min dragning finns på internet. På sverigesradio.se/medieormen. Det är vår blogg på journalistisk utveckling kan man säga. Och där så har vi mycket poddar också med journalisttips och liknande som man kan prenumerera på. Och jag har skrivit ihop allt det som jag kommer att prata om nu i en checklisteform med förklaringar efter. Och så finns det dessutom en dragning, så vill man höra mig en gång till kan man podda den här dragningen där också. Men det betyder att jag inte kommer att köra från en PowerPoint som du har tänkt. Den här dök upp för ett litet tag sedan, 24 januari. Det var innan det blev klart att jag skulle föreläsa här. Och jag tycker den är rolig. Vet alla här vad en hashtag är? Ja. Jag tycker den är lite kul för att vi hade någon form av hashtag-inflation i höstas i väldigt många medier. Så om man bara satte en hashtag som tog otydligt ord eller kanske en lång hopskriven mening, då kunde man påstå att man ägnade sig åt crowdsourcing. Och så tycker inte jag riktigt att det fungerar. Och jag tycker dessutom att det är ganska destruktivt att hålla på och slänga ut hashtag till höger och vänster. Eftersom varje gång man gör en crowdsourcing, det vill säga ber publiken om hjälp att bidra till att göra ens jobb åt den, om man ska vara lite krass, då cashar man in ganska mycket förtroende som man har investerat i sin publik på förtroendebanken. Så att jag tänker redan nu börja med att säga att bestäm hashtaggen sist om ni överhuvudtaget vill ha en hashtag. Den här föreläsningen handlar inte i första hand om hashtag. Då har vi fått det sagt. Och jag hade då en punktlista eller en PowerPoint som byggde på de här punkterna. Eftersom min dator inte riktigt vill samarbeta så kommer den här dragningen då utgå istället från den här listan bara som ni har framför er. Jag ska göra ett sista försök. Jag har suttit där ute och svettats med den här datorn. Nej, det är dött. Ja, så. Var börjar man då? Säg att man vill göra ett stort grupparbete, granska en fråga, få in människors erfarenheter och känslor kring någonting. Vad är ett av? Jo, du måste redan ha byggt upp ett nätverk. Du måste redan ha etablerat en kontakt med din publik. En väldigt vanlig fråga som nu har blivit ovanligare i alla fall på radion där jag jobbar, det är: hej, vi skulle vilja ha en crowdsourcing. Eller hej, vi skulle vilja ha jättemycket spridning på den här grejen som vi har gjort. Och vi skulle vilja att alla pratar om den. Och då brukar vi på digitala medieavdelningen där jag jobbar börja med att fråga: okej, vad har ni för nuvarande kanaler? Ja, vadå kanaler? Ja, men har ni en Facebook-sida där ni brukar prata med folk? Har ni Twitterkonton, Instagram? Är ni vana vid att er publik smsar, mejlar, ringer? Lyfter ni upp dem i radio? Då brukar det bli, eller brukar det bli ganska tyst. Det kan jag väl också nämna att den punkt ett är det jag jobbar med till stor del i min vardag. Jag jobbar alltså som utvecklingsredaktör på sociala medier på Sveriges Radio. Och det är en obegriplig titel, men den betyder i princip att jag sitter centralt och samlar erfarenheter från våra olika redaktioner för att dra lärdom av hur de jobbar och även komma med tips om de ska ha en satsning eller granskning av någonting. Så kan de komma till oss och be oss om tips och hjälp och att lägga upp strategier. Och sen så koncentrerar vi det centralt och för ut det till alla redaktioner. Jag kan tillägga att jag älskar mitt jobb. Jag är en av mycket få avdelar på Sveriges Radio som jobbar mot hela företaget. Så ena veckan kan jag jobba med Ligga med P3, nästa vecka så kan det vara P1-dokumentär. Och det som har hänt hos oss då, det är att vi har väldigt länge investerat i det här med publikdialog, eller journalistik 3.0 som det heter på radion. Det vill säga ha ett löpande samtal med våra publik. Få dem att dela med sig, bjuda på oss själva, bygga upp en relation
Norge när de plockar rockor i pälsen på varandra för att använda en liknelse. Och det man måste ha i åtanke är lite det jag sa i början, att det är det arbetet man sen kanske är in på. Man gör små uppdateringar, man bjuder på sin journalistik, man bjuder på bakom kulisserna bilder för att visa att man är en mänsklig redaktion med vanliga människor som jobbar. Och man investerar väldigt, väldigt länge och ger av sig själv. Då har man gjort väldigt många insättningar på banken som sen gör att man kan göra en stor utsättning av att be publiken om en stor kraftansamling. Och det har då hänt och börjat hända allt mer på radion. Så det jag gjorde då i höstas, det var att jag satte mig ner och tittade på de olika crowdsourcingar, granskningar, temaveckor som vi hade haft. Och så började jag leta mönster. Kunde man ta fram någon form av recept som gick igen? Och så tycker jag mig ändå säga att jo, men det finns ett antal mönster. Och den här checklistan, den bygger mycket på först radio och också ja, alltså lite mer feature än nyheter. Men jag tycker att i grunden, även om man kan säkert lägga till vissa saker och ta bort vissa saker, så funkar den här strukturen rätt bra. Att vi ser även på livegräv till exempel. Så, investera i förtroende, sätt in insättningar på förtroendebanken. Nästa punkt då, om ni vill sätta fokus på en fråga. Det är att ni känner era målgrupp. Och det är också en sån grej som man får gratis om man har den här löpande publikdialogen via sociala medier med sin publik. Då börjar man lära sig vad det är som engagerar dem, vad det är som får dem att gå igång och vad de saknar i bevakningen. Och det kan egentligen inte betonas nog, för att en av de vanligaste fallgroparna om man ska göra en gruppgranskning eller en crowdsourcing, det är att journalisten utgår från det här tycker jag borde göras, det här skulle jag vilja ha hjälp med, det här tycker jag borde en viktig granskning. Och den bombar rätt ofta om man går med den till sin publik. Det finns ett exempel från Aftonbladet under Juholtsskandalen som byggde på att Aftonbladet begärde ut massor med kvitton. Minns inte av vilket slag, men när brevet hade rullat ett tag och la ut dem på sin hemsida. Det var ganska enkelt redigerat, det såg inte särskilt kul ut, och så stod det hjälp oss att gå igenom de här kvittorna. Och ja, det gick så där. Och det betyder att det på något sätt bärsar Aftonbladet i övrigt, för de är jättemånga bra grejer och har massor med resurser. Men just det här föll. Och jag tror ju att det handlar bland annat om att varför ska jag göra det här jobbet åt Aftonbladet? Kan inte de göra det själva? Samtidigt så byggde den idén, tror jag, på en väldigt uppmärksammad crowdsourcing-grej som The Guardian hade gjort några år innan. Då tog de ut, för ett tag sedan så blev ju alla parlamentarikers kvitton offentliga i Storbritannien. Och det handlade om hundratusentals, jättemängder. Och jag tror att ni minns det, för det kallas för ankdammskandalen. Alltså det var parlamentariker som hade använt skattemedel till att anlägga en ankdamm med en miniatyr av Buckingham Palace i sin trädgård och en massa annat fånigt lyx. Men Guardian tog då samtliga kvitton och sen så la de upp dem på sin hemsida på ett ganska lättillgängligt sätt. Och så skrev de, hej snälla ni, Guardian har en ganska ödmjuk approach. Vi har inte möjlighet och resurser att gå igenom det här, men det här är era parlamentariker. Vill ni hjälpa oss att granska dem? Sätt er här, flippa igenom några kvitton. Hittar ni någonting som ni tycker att vi med vår specialkompetens som journalister borde titta på? Klicka bara här så kommer den till oss. Och de fick hjälp med hundratusentals. Publiken, där gjorde publiken jobbet åt dem. Några år senare så försökte New York Times göra samma sak med Sarah Palins e-mail. De tog alla e-mailen och så bara, det här blir crowdsourcing, det ska vi testa. Och så la de upp dem någonstans. Och folk blev jättearga och sa, gör ert jobb själva. Och då kan jag någonstans känna att både The Guardian och New York Times är lysande publikationer. Men de har en lite olika image när det gäller folklighet, när det gäller top-down och så vidare. Och har man en image som bygger på att jag har sanningen, jag vet hur det ligger till, jag är inte intresserad av vad du har för åsikter. Till exempel det här föraktet som jag tycker är väldigt orättvist, finns på många kommentarsfält.
kan man inte förvänta sig att man ska sen kunna be om att få någonting tillbaka. Så det är givande och tagande. Så. Och om ni känner er målgrupp, om ni har pratat med dem, då vet ni hur de kommer att reagera när ni pitchar en idé. Och ni kommer att veta vad som är underbevakat. Underbevakat är lite grann kärnan. Ni måste hitta ett område där det finns ett informationsunderskott, men ett engagemang. Och det för mig till punkt 3, när det blir ett egenintresse. Vad är det folk vill berätta? Vad är det de vill dela med sig av? Vad är det de tycker är viktigt? Vad är det som gynnar dem? Ett antal av våra mest framgångsrika såna här gruppgranskningar har rört minoriteter av olika slag. Etniska, sexuella, motsvarande. Och det jag kan se ofta när det gäller vad som sprids till exempel på Sveriges Radio, så är det att våra språkredaktioner nästan varje vecka kommer upp på de mest virala artiklarna som vi har. För att nyheter sprids i kluster. Hur många känner till BuzzFeed här inne? Ja. BuzzFeed jobbar mycket med skojsiga listor. Och även med att bryta upp formatet och kan även berätta om seriösare saker. Men som 10-punktslistor med bilder och texter till exempel. Och tanken hos dem är att det ska vara lättspridigt. De jobbar med jättemycket listor riktade mot minoriteter. Och med minoriteter så kan jag mena 5 flator som är från Oklahoma. Alltså verkligen specifika minoriteter. Och så har de listor av typen saker du inte vill höra när du är 5 flator från Oklahoma. Det där med Oklahoma var lite raljant, men övrigt liksom. Och det där sprids. Det gör att den personen som känner igen sig i den här grejen kommer att sprida det i sina nätverk extra mycket. För den kommer att uppleva att här finns ett informationsunderskott. Och minoriteter brukar just hamna i det där informationsunderskottet väldigt ofta. Det vet ni och vi som jobbar i en väldigt homogen mediekår. Så börja med egenintresset. Sen ska man ha andra saker som faller in i egenintresset. Räntekartor till exempel, som Svenska Dagbladet gjorde, som har rullat i väldigt många, eller som har lyfts i flera år och fått väldigt mycket priser och motsvarande. Den manar ju verkligen till egenintresse. Alla som har någon form av ränta som de vill jämföra med sin granne i reda pengar som, för att få ner den. De har ju ett intresse i att delta i den här kartan. De kan se att det gynnar dem själva. Så gode människan. Så att börjar ni där, då skapar ni det här suget från folk att vilja delta själva. Och det kommer att öka era chanser att ni får ett gensvar. Nästa. Gör det lätt att delta på så många plattformar som möjligt. Twitter har bara 500 000 aktiva svenskar. Här är också något som är viktigt att komma ihåg. Att någonting trendar på Twitter betyder väldigt lite. Det har sina poänger, för det kan ju visa vad som pratas om just nu. Och om man lyckas aktivt på, som till exempel Sisu Radios granskning Våga Finska. Om man där lyckas få en hashtag att trenda i 3 dagar avsiktligen. Då är det ju ett tecken på att man har berört folk och att det verkligen slagit an en ton. Men det är en väldigt liten del av hela granskningen. Sisu Radio bestämde sig för att, det är vår finskspråkiga kanal, de bestämde sig för att granska stigman som finns kring att prata finska offentligt i Sverige. Kanske är lite lägre här uppe i Norrland än vad det är söderut. Men väldigt många känner igen sig i de stigmarna. Och så hade de den här temaveckan och fick jättestort gensvar. Det Sisu Radio gjorde då var att de ville ha in respons från alla åldrar, alla målgrupper. Och de öppnade alla slussar som fanns. Man kunde kontakta eller delta i det här på YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, mail, Google+, telefonsvarare. Om man inte hade en dator kunde man ringa in och berätta sin historia, vilket pensionärer gjorde. Man kunde också ringa direkt till programmet. Då fick man en bredd i det. Då är det så att vi journalister istället anstränger oss maximalt för att gå ut dit där vår publik finns. Ja, för övrigt kunde man skicka brev också. Istället för att kräva att de ska komma till oss eller de ska komma till den här uppskriven undersidan. Eller de ska anpassa sig efter hur vi vill ha det. Vi måste slå
Vilket inte betyder att Twitter på något sätt är dåligt. Twitter har blivit folkligare och har nu mer än 500 000 svenska konton. Så det är inte så att man ska slänga ut det heller. Twitter har blivit ganska mycket ett faktiskt genomsnitt av svenska folket. Däremot så är det så att de flesta journalister bara följer andra journalister och politiker. Då kan det vara lätt att tro att det bara finns journalister och politiker på Twitter. Men så är det. Knyta upp ambassadörer. När man ska börja då med sin granskning som företrädesvis är avgränsad i tid, för det gör att alla orkar koncentrera sig och maxa hela vägen, då är det bra att ha förankrat med ambassadörer redan innan. Vår streetkanal Metropol hade en vecka som hette Hur känns det? Som var för vad är det nu? Ett eller två år sedan. Den hösten så var det väldigt många nyheter av typen Tintin åker ut, Tintin i Kongo åker ut från kulturhuset. Bosse Hansson säger svarting, Makone Linde hade bakat en tårta som vissa tyckte var rasistisk. Det var en diskussion om begreppet negerboll om man skulle få säga det. Och så vidare och så vidare. Och väldigt mycket diskussion kring jag menar ingenting med att säga så här. Då kom Metropol fram till att ja, men här finns ett underskott och ett eget intresse. De som faktiskt får höra ord som negerboll, de hörs inte i den här diskussionen på samma sätt. Så de vände på perspektivet och startade de temaveckan Hur känns det? Och så bara frågade de, hur känns det att höra det här? Det var inget så här, är det rasistiskt att säga det eller inte? Men så här, hur känns det? Och fick in oerhört många starka berättelser. Alltså verkligen hundratals. Slussarna bara kom in och jag vet, de av er som är stockholmare vet att Metropol är en väldigt liten kanal och har ett begränsat lyssningsområde och täckningsområde hos oss. Så att det faktum att de blev en sån jättesnackis säger också en del om hur duktiga de var på det de var ute efter. Och då hade de knutit upp ambassadörer. Så att de hade pratat i förväg i sina nätverk med personer som hade egna större nätverk ute på nätet och sagt till dem att imorgon måndag då drar vi igång den här Hur känns det kampanjen eller kampanj temavecka. Skulle du vilja delta i det? Det vore jättebra om du klockan 9 på måndag morgon eller vad det nu var skulle kunna tänka dig att twittra eller facebooka eller motsvarande om det här. Och där kan jag konstatera att det också blev ett jättegensvar. Det var då tycker alla att alla plötsligt diskuterar ämnet. Den stora inflytelserika noder så att säga lyfter upp samma sak på samma gång. Då kommer fler att dras med ofrågången. Och där kan man också backa tillbaka till året eller två år innan där våra reporter Robert Jakobsson på Ligga med P3 startade något som han kallade för Homo Riot. Han föreläser förresten efter mig, så det tycker jag ni ska gå på. Temat där var hur känns det att vara utanför heteronormen? Och det är inte någonting som är särskilt då var särskilt välbevakat. Sätter det temat, där agerar Robert lite grann som Norden. Han har satsat väldigt mycket och investerat i sina källor och på och så att säga vara en centralpunkt i det klustret med folk som är intresserade av hbtq-frågor och kunde på så sätt leda till att få upp den här diskussionen. Avsätt resurser och kompetens, förankra och prioritera. Det här brukar jag ofta rikta till chefer, men om det kommer någon chef till er och säger jag vill ha ett crowdsourcing så kan det vara bra att ha den saken med sig. Det är svårt går då i land någon större granskning på egen hand. Går det ju. Men ju mer man investerar resursmässigt lite grann i att göra hela genomtänkt, desto större chans har man att man lyckas. Och särskilt, sen man har avsatt en vecka, då börjar man krokna när det blir onsdag ungefär. För att måndag och tisdag, då kommer det komma in jättemycket. Och på onsdag, tisdag och onsdag, då måste man börja producera journalistik av det här samtidigt som man också alltså man ska agera både intake och output och dessutom orka köra en mängd kaffe på fredag. Och där börjar det bli ganska tufft. Och
samtidigt så bygger crowdsourcing-modellen väldigt mycket på att du snabbt måste visa att jag hör dig, jag ger tillbaka. Det här gör vi på det som kommer in, fortsätt skicka mer. Så att man får den här snöbollen som är rullning. Och det är påfrestande, det är tungt. Flera av våra redaktioner som har kört det här, trots att de har haft en plan, har blivit överväldigade första dagen. För de har inte varit förberedda på det gensvaret. Ja, avgränsa i tid som sagt. Det värsta som finns är att säga, nu granskar vi det här. Och sen så bara låter man saker rinna ut i sanden. Och så finns inget logiskt början eller slut på det eller motsvarande. Det är bra att ha en tanke. Vi kör igång på måndag, vi slutar på fredag. Gör man ett live-gräv, för några år sedan så föreläste Filip Kruse och Samir Besassi här på gräv. Samir är nu nominerad till Guldspaden. En av de stjärnorna som Sveriges Radio har lasat ut som sen fick fast jobb på SVT. Grattis till dem. De startade ett live-gräv där de granskade hyresmarknaden i Göteborg. Och så kallar de den för bostadsfronten. Klatschigt enkelt namn. Då kunde de inte sätta det på en vecka. Det var ju ett gräv. De skulle hålla på att gräva länge. Ja, men då hade de en blogg. De hade en tydlig dialog. De såg till att helt uppdatera publiken på vad de jobbar med och motsvarande. Men sen när det började närma sig slut, då var det en väldigt tydlig avrundning. Ja, men den här veckan avslutar vi bostadsfronten. Har ni några fler tips, passa på nu. Och så kom det en jättebra tips. För att folk känner också lite så här, ni vet hur det är. Ja, men det där borde jag höra av mig till, men ja, jag orkar. Och sen bara, oj, det här är sista chansen, på fredag är deadline. Då kommer det några extra grejer. Sparka igång med en nyhet är också väldigt viktigt att ha i åtanke. Och nyhet är det ju kanske i grävsammanhang. Om man gör mer en feature crowdsourcing, fokuserar på vardagsrasism eller motsvarande, måste det inte vara en nyhet. Det kan också vara en... Om vi tar hur känns det återigen. Då hade de hittat Daniel som var relevant i den målgruppen, artist, förebild för många unga. Och så berättade han i en väldigt stark film på YouTube om när han var 11. Och han var ute och badade med den svenska delen av sin familj och blev nedbrottad av nazister och bränd med cigaretter. Och så visar han de här cigarettmärkena på sin hand och säger att varje gång jag tittar här så blir jag påminn om att det här hände mig bara för att jag inte är vit. Och det är en jättestark film. Det finns bara på YouTube. Ni kan gå om ni googlar hur känns eller söker på hur känns det så får du upp det. Men det var ju så att säga en nyhet i det sammanhanget. Det var en boom. Eller en explosion som man kunde kicka igång det här med. Och så vet man, de skickade ut en ny film varje morgon hela den veckan. Och det är också det här att man måste börja med en nyhet. Man måste redan ha grävt innan. Man måste redan vara förberedd och ha någonting paketerat. Och sen så kommer man att be folk om att bidra med mer. Och det är också så att om det är folk här som jobbar med radio som har gjort ring-in-program eller önskelåtsprogram eller motsvarande så vet ni att om det ringer in en person och önskar country då kommer resten av programmet bara få in önskemål om country för att folk imiterar varandra. Och det finns vissa till och med som har sagt det här, vet inte om det stämmer, att man planterar den där första låtönskningen i linje med det man vill att resten av programmet ska få låtönskningar. Men människan imiterar påstånd. Precis som man imiterar ambassadörerna som deltar här så får man också imitera de nyheterna ni pytsar ut. Så att börjar ni med en nyhet av den typen som ni hoppas få in fler tips av eller mer hjälp med så kommer det sen att leda till att det kommer mer av samma. Och det här är också bra om man jobbar med, ja, oavsett vad man jobbar med för media faktiskt, om det står en tidning eller läser media, att man har förankrat hos sin redaktör så att den förstår att 3 månader i rad nu, då kommer vi att rapportera om hyresmarknaden i Göteborg. För annars kommer ni få det paradoxala att ju mer tips och ju bättre tips som kommer in, och de kommer, som många grävare vet, inte nödvändigtvis först, utan efter ett tag, desto högre tröskel, eller toleranströskel, kommer det att finnas hos redaktören, för den kommer att tycka att ämnet redan är gjort och uttjatat, och det där är ungefär mer av samma. Det är lite som Snowden, tycker jag. Det kommer fantastiska Snowden-avslöjanden. Fortfarande. Då och då. Och nu är folk så här, ja.
med hashtaggen då. Välj ett namn som är tydligt och inte för långt. Det skadar inte att ha en välavvägd hashtag såklart. Det skadar inte att inte ha ORÖ i den. Det har flera av våra framgångsrika crowdsourcingar haft, så det är ju inget, liksom, inget förbud heller. Men det hjälper vissa appar klarar inte alltid ORÖ. Skylta inte nödvändigtvis med hashtaggen. Hashtaggen är till för att folk som pratar, alla ska veta hur de ska, om de pratar om era grej, så ska de veta hur de hashtaggar. Det är liksom, det ska inte vara något snabbt. Men det är inte hashtaggen som är grejen. Det är inte så här, åh, nu har vi löst allt för hashtag. Vi sätter den som rubrik för det här. 11. Marknadsför. Kan inte sägas nog. Ni måste pumpa det här i en absurd ut. Jobbar ni med etermedier, kör trallor. Jobbar ni med tidning, kör egenannonser. Ni behöver inte börja allt för långt innan. Det kan vara bra om ni har en vecka att ni börjar på fredag och kör en liten sån där. På måndag händer det något. Metropol körde en liten teaser på fredag där de hade en liten film. Och sen så skulle folk förstå att på måndag då kom det något stort. Så att inte bränna alltihop. Men bränn mycket krut på måndag och sen fortsätt bränna krut på det. Så att ni får igång den här snöbollen. Samir Besassi och Filip Kruses bostadsfronten, de jobbade för P4 i Göteborg tror jag det var. De såg ju till att återkomma. De var med i förmiddagsprogrammet, de var med i eftermiddagsprogrammet. De höll på, liksom, jag vet inte om de hade traller, jag tror det i alla fall. Och såg till att det här hela tiden återkom. Och till och med när det inte hade hänt så mycket så såg de till att ändå vara med i sändning. Ja, nu har vi med oss killarna från bostadsfronten här i studion. Vad gör ni just nu? Ja, vi sitter och gräver här om hyresmarknaden. Så. Men då fick det ändå låta roligt. Och så till att hela tiden upprepa det som de redan hade gått fram. Så att folk fattar att här händer det någonting. Och när ni har gjort allt det här så glöm för 17 gubbar inte det absolut viktigaste. Som glöms alldeles för ofta. Vi har som journalister väldigt lätt att glömma och vara ödmjuka. Det kan inte tjatas någon hur ödmjuka vi ska vara jämt och tacka vår publik och smöra på vår publik som 17. För det är de vi rapporterar för. Vi är deras tjänst. Det här är från Ciso Radio då. När de hade, där var, tror jag på fredag, när de hade kört Våga Finska. Och det jag tycker är så roligt med just det här projektet är att hela, eller i alla fall halva kanalen gick in i det här. I olika program, olika tjänster, man avsatte resurser. Man hade en webbredaktör, en sociala medieredaktör. Och kom ihåg att skilja på det. Webb är inte samma sak som sociala medier. Det är olika kompetenser, det kan inte sägas nog ofta. De hade redaktörer, producenter, verkligen så. Det roligaste med Ciso Radio var att de hade ju verkligen följt checklistan och planterat nyheter, eller förberett nyheter för flera dagar. Och den stora konflikten uppstod i att de plötsligt hade jättebra material som de var tvungna att ställa för att de fick ännu bättre material från publiken. Så var det lite såhär, men vi kan inte slänga med genomarbetade reportage som jag ska göra med dem. Och då kan det ju också vara bra att komma ihåg att man kan ju faktiskt ta sånt, alltså tips och använda senare. Så att det Ciso Radio gjorde till exempel var att man använde ett verktyg som heter Storify. Där man kan dra in på YouTube, Instagram och vad man vill. Och lagra dem. Och sen kan man komma dit senare. Om man inte hinner förvalta allt material just nu. Så har man samlat allt det här i sin Storify. Så att det inte försvinner sen. Det blir svårt att få tag på senare. Det är inte ett optimalt verktyg. Men det är det minst dåliga jag har hittat i alla fall. Och sen då så visar hela redaktionen hur glad och tacksam man är för all hjälp man har fått. Kitos. Och så fortsätt våga finska. Står det på de här skyltarna här nere. Ett litet hjärta skadar aldrig. Och det är så. Alltså, oavsett hur små vi som journalister kan känna oss. Så är vi överläge mot våran publik. De kommer att tänka att jag är de där journalisterna. De har magiska sätt att ta reda på saker. Och de behöver inte min hjälp. Och vad ska jag liksom... Ja,
man kan inte nog ge sin publik. Ja, för att påminna om hur viktig man faktiskt tycker att det är. Bra! Då har jag bränt av min checklista med 2 minuter till godo. Då tänkte jag, vi har avsatt det här till så att det ska finnas en massa tid för frågor. Så det ska jag öppna upp för alldeles strax. Jag vill bara säga att om ni vill lära er mer om sociala medier så kan ni skriva upp den här länken här. bit.ly/srhandbok. Kan du läsa det en gång till? bit.ly/srhandbok. Det är en handbok i sociala medier som min grupp som jag jobbar med satte ihop tillsammans. Kan jag också lägga till, eftersom jag glömde presentera mig i början, att jag har varit journalist i 8 år sedan JMK någonting. Och främst jobbat som producent, redaktör och reporter. Så det faktum att jag nu jobbar med sociala medier gör mig inte till någon form av internetmänniska. Som vissa verkar tro är ett eget väsen. Utan det här handlar om journalistik, bara med lite fler verktyg. Och då satte vi upp den här handboken. Vi hittade ingen handbok för journalister och sociala medier, för så mycket om PR. Så vi inventerade vad som liksom fanns, intervjuade folk, uppfann hjulet nästan och satte ihop den här boken. Och i höst så hoppas vi komma med en ny upplaga som vi jobbar på. Det uppdaterar jag med kunskap. Och där finns allting om hur man får spridning på sitt material, dialog, hur man ser till att ett kommentarsfält fungerar bra. Man kan ju konstatera att vi har precis aldrig problem med våra kommentarsfält. De är modererade, utan hand om själva. Det går och hanterar väldigt mycket av det som känns ohanterbart annars. Så, nu kör vi frågan. Yes. Reddit, hur används det på något slags likhet i Sverige för de inte svagat riktigt här, men i USA, är det någonting som... Reddit jobbar ju med crowdsourcing i sig själva. Det är själva... Vet folk vad Reddit är? Okej, vet ni vad Flashback är? Flashback är ett diskussionsforum, Nordens största, där folk delar med sig och diskuterar med varandra. Reddit är, man kan inte direkt jämföra med Flashback, men det är också en typ av forum som går ut på att man delar med sig av länkar med varandra. Sen diskuterar man kring de här länkarna och man röstar dem upp och ner. Och det man kan konstatera är att särskilt engelska Reddit har... Alltså, vi som journalister kan aldrig slå gruppen. Det kommer alltid finnas folk där ute som vet mer än vi om saker. Och det tycker jag Reddit är en utmärkt illustration av. Där kan man verkligen se när folk samarbetar kring någonting. Någon slänger in lite information som den vet och någon annan slänger in lite information som den vet. Hur otroligt kraftiga muskler det blir av det. Min erfarenhet av Reddit i Sverige är att det inte är jättestort, det finns lite community. Vissa av våra redaktioner finns på Reddit och diskuterar med folk där. Flashback däremot så tycker jag i Sverige är exceptionell på gräva och kanske också ännu mer varit det när det var lite underdogs. Jag har 2 år i rad nominerat Flashback-trådar till Guldspaden, det kan jag bra veta. Och andra gången så fick de faktiskt ett hedersomnämnande också. Känner ni till den här lodjursfotografen? Ja. De var ju olika personer som satt på internet anonymt, visste inte vilka de andra var. Och så satt de och googlade lodjursbilder och kollade, kan det här vara photoshoppat härifrån, och gjorde granskningar motsvarande. Och det är också en nyttig påminnelse om att det görs gräv där ute. Det var ju väldigt mycket diskussion första vändan när vi nominerade Flashback-trådar, för då var det om Bjästa våldtäkterna där de kunde leda i bevis vilken förtalskampanj det var som de här tjejerna Bjästa hade blivit utsatta för innan Uppdrag granskningsprogram kom. Hur mycket kollektivet kan bidra med och vilka muskler som finns där. Och att det inte bara är vi som ägnar oss åt grävande journalistik. Det finns även andra som gör det. Och crowdsourcingen uppstår lite varstans. Jag tycker att det är ett plus om crowdsourcing uppstår hos oss. Och det går ju om man själv är gentänkt. Det jag tycker är det absolut vackraste, kan jag bara inflika när det crowdsourcing, det är att den nästan fungerar bäst
för de människorna som vi mest borde finnas till för. Som minoriteter, människor som inte hörs, underbevakade områden. Alltså där vi har slarvat. Och så är det ofta med alternativa medier också att man fyller ett informationsunderskott som man upplever att medierna inte står för, oavsett om det är något media. Fler frågor? Ett långt svar på den frågan. Fick du, kände du att du... Ja, bra. Ja. Vad kännetecknar kass crowdsourcing, skulle du säga? Oh. Jag har lätt att bli raljant om jag får den frågan. Kass crowdsourcing. Vi hittar på en hashtag. Vi säger hashtaggen med vårdbudgeten. Och sen så har vi inga resurser avsatt. Vi tar en stackars webbredaktör och så tänker jag att den personen ska få göra allt. Vi har inga kanaler. Inga Facebook-sidor med likes på. Inga Twitter-konton. Inga Instagram där vi är vana att prata med folk. Vi har inte pratat med vår publik tidigare. Och sen slår vi upp det stort och skriver: hjälp oss granska vårbudgeten. Hashtag vårbudgeten. Och sen så konstaterar vi att det kommer in extremt lite. Och så slår vi fast att sociala medier är trams och en fluga. Och sen så händer inte det där igen. Det var väl någonstans nybildar att göra. Sen ska jag också tillägga att det går ju absolut att koppla ihop crowdsourcing med datajournalistik. Det gjorde ju till exempel Rapport och UG med fas 3-grävet för några år sedan. Man kan be folk att skicka in data. Man kan ha formulär med vissa frågor man vill ha svar på. Pumpa ut länken till den och be folk att fylla i den. Vi hade en sån ekotestare som i höstas under hashtag kaosklass som handlade om situationen i klassrummen och så. Och där man kan då... TV4 hade skolsnusket. Skitbra idé tyckte jag det var. Som handlade om att man kanske inte kommer in i skolorna, men alla ungar nu för tiden har en smartphone. Spar man ungar och tar bilder av dåliga arbetsmiljöer i sin vardag och skickar in det. Sen fick jag känslan utan att längre jobba på TV4 av att den redaktionen kanske inte fick så mycket resurser avsatt. Vilket jag tycker är lite synd, för jag tror att den hade kunnat bli en ännu större grej med liksom, om de hade kört verkligen fullt ut på den fyran. Men det handlar oftast i första hand om idén. Den är det absolut viktigaste. Fler frågor? Vi har gott om tid. Ja. I film så visste det sig på crowdfunding. Alltså att publiken kan chippa in rent ekonomiskt. Finns det någon jämförelse man kan göra där? Nej, inte mer än kollektiv och styrka. Jag kan koppla till crowdsurfing på rockfestivaler. Där man slänger sig ut publiken och så blir man bunden på folks händer. En av de grejerna som jag tycker är fina med internet är just hur den kan samla personer som tidigare inte hade hittat varandra. Det är ju såklart på gott och ont. Internet samlar även elaka element. Men allt från ungdomar som är mobbade som kan hitta andra likasinnade på nätet till sådana som till exempel brinner för att det ska bli en ny Veronica Mars-film. Veronica Mars var en tv-serie som typ Kitty, sån typ. Och så blir folk jättesura över att den serien lades ner och så vill de ha en film. Och så gick de ut och samlade in en massa pengar till den filmen. De kanske inte hade hittat varandra utan internet tidigare. På samma sätt. Och det är väl mest det. Att kollektivet styrker. Yes. Hur ofta händer det att du avråder från en crowdsourcing? Och vad brukar vara ditt vanligaste argument i så fall? Rätt ofta. Mm. Sen är det inte så att de alltid lyssnar. Mm. vi hade en satsning i höstas, jag ska inte säga vilken, som kom till oss och sa: hej, vi tänkte köra det här programmet och vi skulle vilja att alla pratar om det här, ungefär som med Våga Finska. Ja, så vi sa okej, och hur ska det gå till? Nej, men alltså det går väl att göra, det är crowdsourcing. Det här brukar jag avråda. Alltså, det vanligaste skälet att jag avråder är att relationen inte är beredd att gå hela vägen och avsätta till med resurser till det. Det skulle jag säga. Och gör man det inte från A till Ö genomtänkt och genomarbetat, då slår det tillbaka på redaktionen och för oss i förlängningen på Sveriges Radio. Och jag tycker att hashtag inflationen i höstas slår tillbaka på alla mediehus.
det är ruttet tycker jag att det ska pumpas hashtags på allting. För det gör att de som verkligen har en seriös ambition att göra någonting kan drunkna i det här. Där alla bara, åh, jaha. Liksom. Plus alla vet inte ens vad en hashtag är. Alla finns inte nödvändigtvis på sociala medier. Så det är viktigt också att vara målgruppanpassad till de man jobbar med. P2 är den kanalen hos oss som har mest aktiva kommentarsfält. Kan man spekulera i varför det är så? Min teori är att det är förhållandevis många publik som kanske inte nödvändigtvis finns på Facebook, men som har upptäckt hemsidorna där de kan diskutera med lite sina. Så det är väl det vanligaste. Det är inte genomtänkt, man vill bara ha PR eller... Ja. Men tycker du liksom att skapa... att folk pratar om det själva, ett mål i sig, eller nej, tycker du att man alltid ska ha något annat syfte med den crowdsourcing? Okej, du menar uppe. Nej, alltså... den var svår. Nej, det är klart det finns, alltså, för många var hur känns det till exempel en katarsis och bara få prata om hur det var utsatt för fördomar och inse att det finns andra som har de erfarenheterna. Där var det inte så att Metropol i första hand var ute efter att få fram siffror på hur många som diskrimineras på krogen eller men leda någonting i bevis så. Beviset bestod i att det här uppenbarligen berörde hundratals människor. Och det blev väldigt uppskattat hos den kanalen. Så att, nej, det är absolut inte så att man måste ha en granskning av klassiskt snitt med det stora skopet. Eller liksom att man måste få just den här datan som man inte fick loss annars. Men jag tycker, särskilt för mig som är på public service, att det finns ett jätteändamål i att låta de som inte annars hörs höra. Vi är allmänhetens tjänst. Yes? Generellt sett så brukar ju crowdsourcing vara att man samlar in information eller erfarenheter eller så. Men jag hade varit intresserad av om du har några tankar eller erfarenheter om hur man får crowden eller publiken att analysera och verifiera uppgifterna som de också lämnar in. Om man kan liksom, det blir som en, att inte bara redaktionen som hanterar informationen utan att det även är crowden. Den är ju lurig, för då är vi lite tillbaka i den hela backlashen, att folk undrar varför de ska göra vårt jobb åt oss. Så. Jag kan tycka också att ansvaret för att verifiera användargenererat material i första hand ligger på oss och inte på publiken. Men hittar du ett ämne som engagerar tillräckligt och gör du det din granskning transparent, till exempel på en karta. Jag är lite allergisk mot data på karta. Folk tror att data på arkiv bara handlar om att placera ut saker på en karta, så är det inte. Men har man en relevant granskning så är kartan ett väldigt bra verktyg. Och då är det bra att till exempel bygga in funktioner och uppmuntra kontinuerligt till att se, är det någonting vi har missat? Är det någonting vi borde titta på närmare? Finns det uppgifter här som inte stämmer överens med din bild eller motsvarande? Titta, det här säger arbetsförmedlingen i Borås. Har vi några boråsare som kan konstatera att det här är trams? Alltså, nu ska man inte tycka att det är så tendensiöst. Men jag tror att man måste hela tiden utgå från det de brinner för. Även Guardians stora granskning, där var det journalisterna som stod på verifierandet i första hand. Och allmänheten mera för den här magkänslan. Är det här verkligen rätt grej? Hur kommer det sig att den här parlamentarikern har köpt en penna för 2000 kronor? Så att jag skulle vara försiktig med det. Jag ska inte komma med tvärsäkra utlåtande, för jag tycker att det görs fortfarande förhållandevis få effektiva lärgrepp. Så att det går säkert att göra. Utifrån mina erfarenheter har jag inte jättemycket belägg för att det ska funka i en större utsträckning. Då brukar det för mig funka lättare att hoppa in i en diskussion som pågår på något sätt och visa att jag är beredd att ta saker vidare om man hittar oegentligheter eller något sånt. Yes? Ja, om man är ett lokalt media som inte har lika stor spridning som då ett riksmedia, då blir kombinationen av att man ska söka kanske minoriteter och vill ha många som berörs kan ju bli lite svår. Eller förstår du vad jag menar? Ja.
Man kan ju vara minoritet på orten fast man inte är, eller hur menar du? Alltså... Ja, men ja, precis. Om det kanske inte finns så många... Jag vet inte hur jag ska formulera. Finns språkiga i Säffle som är beredda att prata? Ja, men det kanske är svårt att få den här spridningen om det inte finns så många på orten som känner sig berörda av det här. Men då är det ju inte rätt ämne. Om det inte är särskilt många som är berörda, då är ju inte det ämnet man ska ta upp, tänker jag. Mm. Alltså, då ska jag komma ihåg. Säg att ni... Alltså, det är inte nödvändigtvis så att det här är rätt verktyg heller för en jätteliten ort. Mm. Och andra sidan så kan det vara precis rätt verktyg för en liten ort om man inte har rätt fråga. Alltså, säg att folk har stört sig jättemycket på det dåliga vägunderhållet i kommunen. Så. Då skulle man ju till exempel kunna skicka oss bilder på hål i asfalten. Geotagga var de finns. Och så gör man en karta över det området. Då har man inte nödvändigtvis utgått från minoritet, utan man har utgått från egenintresset och den underbevakade frågan. Så det måste ju inte vara minoritet, det är bara att den här gynnar minoriteter. Jag tror att om det var P4 Västerbotten, Norrbotten, är det någon här som gjorde mobilkartan? Ringa och klocka. Ja. De granskade i alla fall mobiltäckningen i länet och så fick folk rapportera vad det var Sverigetäckning. Det var också en sån jättebra, enkel idé, tycker jag, där man tog hjälp av allmänheten. Var det svårt att fråga? Ja, det var en bra svar. Bra, tack. Fler? Jag har 2 minuter kvar. Yes. Jag tänkte att det första starten är att man ska ha en tittare och läsa, som du säger. Har du några tips där, liksom? Eller finns det fällor som redaktioner på dig när det gäller hur man uppdaterar sina Twitter-konton och Facebook-konton och sina första kontakter? Har du någon... Det där, alltså läs, om inte alla hörde frågan var, hur etablerar man den här relationen, det som var punkt 1 på punktlistan. Det är en helt egen vetenskap i sig, det är det jag bara ämnet. Något som du har snappat upp sådär? Ska jag säga en grej? Ja, för det första så har vi ett helt kapitel om det här i sociala mediehandboken, för hur man etablerar den här relationen, så läs den. Ska jag säga en grej? Så är det, svara för 17 när folk skriver något. Det är nästan så grundläggande så det är fånigt att det behöver sägas. Men där redan fallerar extremt många relationer i att de inte ens tar av att besvara det folk skriver på deras Facebook-sidor. Eller i deras kommentarsfält. Eller på mejlen. Eller på Twitter. Då. Och gärna de obekväma frågorna, de bockar man över. Brömmet kan man säga, åh tack. Så där någonstans måste man börja, tror jag, med att bygga upp den relationen. Och sen finns det en hel... Ja, det finns ju mycket som helst utöver det. Vi jobbar jättemycket med att försöka göra attraktiva bilder och paketera våra länkar på ett roligt sätt och bjuda på oss själva. Ja, det finns massa sådana. Yes? Jag tänkte på skillnaden mellan crowdsourcing i minoriteter när ett företag eller mediebolag eller media gör det jämfört med när det är en grupp av turister. Hur det uppfattas utifrån. Ja, man kan tänka kring det ibland. Det där jag tänker till exempel Metropol har nu med sig så kallade icke-vita, finskrejs redaktion, via den queer-redaktion. Jag tänker utifrån vad man själv måste representera. Jag tror att man kan bygga förtroende hos en grupp även om man inte själv tillhör den gruppen. Jag tror att det är svårare. Jag brukar också föreläsa just om minoritetsbevakning på NLK med flera. Och börja med föreläsningen med att säga att bara för att du tillhör en etnisk minoritet till exempel, eller inte gör det, kommer inte ge dig carte blanche på något sätt i din rapportering. Bygger du ett förtroende hos din publik så måste du inte tillhöra minoriteten. Men gör du det, så ja, du har lite mer gratis. Så är det ju. Man pratar ju på ett mer trovärdigt sätt. Alltså, det vet ju folk som har skickat fram en kvinnlig reporter för att intervjua ett våldtäktsoffer till exempel. Alltså, inte så att det nödvändigtvis automatiskt är bättre, men vi jobbar ju med identifikation. Och mediehus får också jobba med identifikation med sin publik någonstans. Så att de ska känna att det är deras tidning, deras kanal, deras journalister.
Alltså det var lite det jag var ute efter med vår budgeten. Alltså man måste hålla någon sorts mellansvår nivå. Ni kommer inte att få folk att granska Juholtskvitton åt er. Alltså egenintresset måste finnas där. Det måste ta rimlig mängd arbetsinsats i det hela. Sociala medier kanske inte heller är det lämpliga forumet för att efterlysa historier om väldigt känsliga erfarenheter. Det var en hashtag som heter Mörkertalet som trendade för ett tag sedan där folk berättade om hur det var utsatt för sexuella övergrepp. Och där uppstod just en etikdiskussion, nu var inte den genererad av ett mediehus, men en etikdiskussion kring exakt om det är 100% lämpligt att folk kanske triggar sig till och med dras med i att offentligt berätta ett jobbiga grejer och så ser de plötsligt i tidningen dagen efter. Det kanske de inte hade räknat med när de skickade ut sina 30 Twitterföljare. Ungdomar är ju rätt aktiva på Twitter men följer ganska få i kluster till exempel. Så att absolut finns det för svåra ämnen. Någonstans rör det lagom mellan. Det finns det till och med någon studie på. Den texten finns på Medieormen om ni är nyfikna som handlar om just crowdsourcing. Att det ska vara lagom. Det går inte nästan framåt.